Det är ganska mycket jobb med att göra en film. Och när du är nöjd med din produktion vill du kanske kunna visa den för andra utanför kursen. Eller är det helt enkelt bara så att du vill ha den på en plats där du är säker på att du hittar den även efter att din utbildning är slut? I sådana lägen brukar jag välja YouTube. Och det är väldigt enkelt, jag ska visa hur det funkar. Du behöver ha ett konto på YouTube, gratiskonto räcker bra och du behöver vara inloggad. Och så klickar du på den lilla skapa-symbolen och väljer att du vill ladda upp en video. Och här går det nu antingen att klicka för att välja filer eller att bara dra in en film som du har i ett fönster bredvid. Och när du ser att filmen har börjat laddas upp så kan du fylla i den här informationen. En bit längre ner måste du ange om filmen är avsedd för barn eller ej. Och om den inte är direkt riktad till barn så rekommenderar jag nej, för att det är mycket tajtare juridiska krav på de som är avsedda för barn. Det här steget kan du bara hoppa över. Och sen så på sista steget kommer något väldigt viktigt. Här bestämmer du hur man ska kunna få tillgång till din film. Privat, då måste du bjuda in folk och se den, och de måste också ha ett YouTube-konto. Det funkar inte så bra för kursfilmer. Men olistad funkar oerhört bra för kursfilmer. Då blir den här synlig via länk, men den blir inte fritt sökbar, varken via YouTube eller via Google. Utan du bestämmer och har kontroll över vem som får se den. Och det sista steget är naturligtvis offentlig, och då läggs den till och blir sökbar på YouTube. Men jag väljer att göra så här och så klickar jag på spara. Och sen tar det en stund, som du ser håller YouTube på att bearbeta den här filmen för att den ska bli färdig för visning. När filmen är färdigladdad kan det se ut så här, och för att komma till den nu så klickar jag på den och så klickar jag på den igen. Och när jag nu vill dela med mig av den här i kursen så finns det två sätt att göra på. Bägge når jag genom att klicka på dela här under filmen. Och det ena sättet är ju helt enkelt att kopiera den här länken. För du kommer ihåg att jag valde olistad, och det betyder att den är inte sökbar. Men att om jag skickar den här länken så kommer folk kunna se den via den här länken. Det finns ett annat sätt som är lite elegantare om filmen till exempel ska in i en diskussion så att mina kurskamrater kan se den. Och det är att jag väljer det som heter bädda in. Och sen så kopierar jag den här koden. Sen går jag in på den sida på Canvas där den ska in. I det här fallet var det i den här diskussionen. Och här skriver jag kanske lite text. Och sen väljer jag att jag vill infoga bädda in. Och den koden jag nyss kopierade, den klistrar jag in här. Och klickar. Och sen kan jag bara publicera. Och då ser du att det blir så här elegant, att min film hamnar direkt så att man kan se den inne i diskussionen.